Hej alla, från ett väldigt varmt och skönt Las Vegas. 39 grader varmt, klockan är snart 7:30 på kvällen. Det är väl 16:30 hemma i Sverige. Som ni flesta vet nu så vart en kvinnlig bekant till mig utsatt för ett sexuellt antastningsförsök nere i Nässjö för en vecka sedan. Där 9 män omringade henne och utsatte henne för diverse obekvämligheter. De ville knulla henne, de ville att hon skulle suga deras kuk samt att ens att hon onanerade. Trots polisanmälan så har ingenting gjorts. Även fast 2 män kändes igen från det gym där hon tränar, där de har rört sig utanför. Polisen hade inte ens tid att skicka ut en polisbil för att kunna peka ut dessa män. Och förundersökning lades sedan ner. Efter att det här kom ut, efter att jag talade in mitt lilla engelska video och den här tjejen postade på sociala media, så har min inkorg fyllts med ungefär 700 meddelanden från kvinnor runt omkring i Sverige i alla åldrar som antingen blivit sexuellt antastade eller även i värsta fall blivit våldtagna. När jag har frågat dem om de har anmält detta så har det unisona svaret varit nej. Och anledningen till att de inte har anmält är för att de vill inte riskera att hängas ut som rasister av myndigheter, av press, av polis, av regering, av vänner och bekanta i sina städer och i sin umgängeskrets. Det här är helt förfärligt. Jag trodde inte det var sant först. Men det är så här illa samhället har blivit. Och när vår regering konstant talar om för oss att de gärningsmännen som utför de här gruppvåldtäkterna omringar kvinnor i flock och antastar dem, att det är synd om dessa män och att de inte rår för det de gör. Det är att sätta er kvinnor i direkt risk. Ni ska kunna gå hem själva från krogen utan att bli sexuellt överfallna. Ni ska kunna gå på stan mitt på dagen utan att behöva riskera att bli sexuellt antastade. Ni ska kunna gå från gymmet till busstationen. Ni ska kunna stå på en busshållplats. Ni ska kunna gå på en centralstation. Ni ska kunna sitta och ta en fika eller bara stå på ett torg utan att på er lunch behöva bli omringad av 9 män som vill att ni ska suga deras kuk, knulla dem och någon som sitter och runkar. Det är totalt oacceptabelt i ett svenskt samhälle. Och det är tyvärr inte alla mäns beteende att göra sådana här saker. Det är ett kulturberikat beteende som sitter i sedan 1400 år tillbaks. Visst, svenska män, de har tafsat alla tider. De har även i viss mån våldtagit. De har nypit i rumpan och de har kladdat. Men att överfalla kvinnor i grupp, att jaga kvinnor sexuellt i grupp och sexuellt antasta kvinnor i grupp, det är någonting som kallas tarash. Det är en metod från Mellanöstern. Ett väl dokumenterat sådant. Men vår regering och våra politiker vill få det att framstå som ett mansproblem. Det är inget mansproblem. Det är vissa mäns problem. Men i alla fall, ni måste anmäla när överfall och övergrepp sker. För oavsett etnicitet, hudfärg eller tillhörig religion så är det ett brott som begås. Hade det varit jag, vit man, som hade gjort det på dig, då hade det varit ett brott. Är det Ahmed från Mellanöstern som begår det på dig, så är det också ett brott. Trots vad våra politiker än försöker intala dig, så är det ett brott att sexuellt antasta en kvinna. Våldtäkt definitivt. Och nej, du är inte rasist om du anmäler en migrant eller migranter som sexuellt antastar dig i grupp. Det är oförsvarbart. Men jag förstår. Min kvinnliga bekant har nu blivit anmäld eller attackerad av vissa feminister som kallar henne för rasist för det hon skrev vad som hade hänt. Trots att en 13-åring och en 14-åring hade blivit utsatta för samma sak av samma grupp. Det finns väl dokumenterat i tidning, det finns väl dokumenterat hos poliser. Varför lägger då polisen ner dessa saker på grund av att varför? För att de inte har tid. De har inte resurser. För att vår regering har monterat ner den svenska polisen. Nässjö är ett rent helvete just nu.
Senast igår rånades en pensionär. Det rånades en 30-åring. Skolbarn misshandlas, skolbarn rånas. Unga flickor förföljs på torg och i städer. Och vår regering sitter och tittar på. Det här är ett brottsligt beteende och det är ett kriminellt beteende som vår regering gör. För de utsätter oss medborgare för direkt fara och en direkt risk. Kom inte och säg till mig att vi har diskuterat överfallssprayer och försvarstekniker i alla tider. Det är någonting nytt. Någonting måste ske. Någonting måste ändras och det är dags att vi börjar säga ifrån nu. Joakim Lamotte är en som har börjat. Han har förstått och han har sett vad som pågår. Och jag önskar den mannen kunde gräva ännu mer och ifrågasätta ännu mer. Och framförallt gå på polis och våra styrande politiker och ifrågasätta vad de håller på med. Jag är i USA och jag fick reda på att min kvinnliga bekant hade blivit sexuellt antastad av 9 män. Mitt på ljusa dagen, på lunchen, på torget i hennes hemstad. Medan hennes chef var inne på ett café och skulle köpa kaffe. Om det här hade hänt på natten, då hade jag vaknat upp med ett meddelande om att hon hade varit våldtagen. Eller ännu värre. Nu hände det mig och det fick mig att reagera ännu mer. Jag vill inte att det ska hända någon av er och era närmaste. Och framförallt inte eran dotter, eran fru, eran syster eller eran bästa vän. Någonting måste göras. Någonting måste ske nu och vi kan inte vänta tills 2018 med att få ett nyval. Sköt om er. Puss och kärlek från ett väldigt, väldigt varmt Las Vegas och ett USA som står inför ett ödesval om några månader.